god eftermiddag mina herrar och damer. Det här är nu, så som det ser ut, sista gången före det här bygget kommer att få sin vattenkylning och sen gå igång. Så alla vattenrör är nu i princip färdiga. Men alla kablar har kommit på plats. Det var lite pyssel, speciellt att göra det här. Det var inte speciellt roligt. Så tillsammans med Mikael var vi där och pynjade i några timmar innan vi fick det rakt och fint. Och sen har vi fått lösa vissa problem. Här saknas fortfarande lite vattenkylda klämmor. Och de här vet jag inte om jag lämnar i luften på det här sättet. Det kanske borde göras något bättre stöd för dem. Just nu så är de bara skruvade från sidan. Och det här ska snyggas upp lite. Det här är såklart grafikkortens matning. De kommer från det där lilla hålet där. Och så gömmer de sig under den här teakbiten. Och sen på baksidan så ser det ganska hemskt ut. Men det mesta är nog i princip färdigt. Det ska bara snyggas upp det här. Så alla kablar som går från moderkortet, internet, USB, HDMI-kabeln på första grafikkortet, de är gömda under det här. Och sen går de längs med där bakom och kommer ut här. Och här är huvudmatningskabeln, 230 volten, som såklart den också har gjorts till en sån här lite snyggare, som ni har sett på bloggen. Sen har vi matning för skärmen. Och sen där har vi dackens matning, alltså den här Mayflower-odacken. Och pumparna tillsammans med alla tempmonitors går på samma kabel, så att 5 volten går till skärmarna och 12 volten går till pumparna. Här saknas det fortfarande en liten grej. Den här ändan här, men nu har jag inte fluken här i huset, så det blir inte mycket till ända lagad. Och sen ska det där då komma ut ur träbiten. Och sen har sidofläktarna kommit på plats. Här ska det ännu komma någon sorts dubbelsidig tejp eller något annat skit för det är bra. Sen har vi de här gångjärnen. Och där saknas det ju såklart resten av gångjärnen. Men de ligger där på fönsterbrädet just nu. Men en del av dem är fast här på glaset, så det här kommer nog inte bort i första taget, så kommer helt enkelt måste skruva dem medan man håller i glaset, och det är som sagt en tremansoperation. Sen har vi den här bakpanelen som väntar också på att få komma in, men den kommer då helt till sist efter att själva bordsramen kommer, som ligger här nu vackert så. Nyckeln var ju som sagt slivad från tidigare. Och den måste ju fortfarande dras till moderkortet, så det är lite pyssel. För det måste göras efter att den här träbiten kommer ner. Så det är ju helvetes trångt att få den dit. Och sen ligger odacken här och väntar. Så att USB och lite annat på den där övre biten. Och sen har vi, som är då svetsad, sen har vi den här plåten som är svetsad fast i frontpanelen. Och under den så kommer ju dacken då, och sen det här kommer jag skruva på upp på väggen är tanken. Och nu har jag inte hört från någon på Dreamhack, men vad heter den, hoppeligen, så slipper man dit. Det skulle vara trevligt om de skulle godkänna. Jag skickar någon för frågan, men det har inte kommit något svar så. Men jag tänkte nu visa här lite, och ni får be om, eller jag ber om ursäkt för min dialekt, för jag är som sagt finne. Så tack och hej.